Vad som skänker mig mest glädje, det är ju när man har ett jobb där förutsättningarna är rätt. Där du har bra handlingar, du vet vad du ska göra, du kan få till en bra tidplan och du har förutsättningar att följa din plan. För min egen del så skulle jag väl säga att jag försöker alltid lyssna in vad människor tycker och tänker om dels uppgifter man ska göra, men även hur man ska göra det. Och sen försöka vara peppande och stöttande. Vi har ju precis färdigställt ett stort vård- och omsorgsboende här på Kronondalen i Luleå. Som kommunen då ska hyra av en beställare som är Hemsö. Och det var 144 lägenheter med garage och gemensamhetsutrymmen och förråd och allt möjligt runt omkring. Men det roligaste med mitt jobb, det är ju att det är så varierande. Jag försökte lista vid ett tillfälle alla arbetsuppgifter man tar sig an som arbetsledare och som tjänsteman i produktion. Det tog aldrig slut. Den listan blev så lång så jag fick stoppa den. Om mitt jobb skulle vara en maträtt så skulle det nog inte vara en lasagne i alla fall, utan det skulle jag nog likna vid en Waldorfsallad där du har många olika ingredienser i en och samma skål.